Alfredsson. Jag är sociolog och jobbar som utredare på landstingets samhällsmedicinska enhet. Det här är ett pass då som kommer handla om alkohol och drogsituationen i Söderhamn och även en del kring länet. Och vi är ju två som kommer att samarbeta då i kring här. CRN-undersökningen, som är den ryckande färska undersökningen då, den genomfördes bland samtliga årskurs 9 elever i länet. Den delen, det är samarbete. Det är ett samarbete här mellan landstinget och länsstyrelsen och kommunen. Just den delen som handlar om den undersökningen kommer andra. Så jag kommer att börja med den vuxna befolkningen och vad vi känner till om den vuxna befolkningens hälsoläge. Och då är det baserat på en nationell folkhälsoenkät som genomfördes 2010. Så, men först lite grann om folkhälsoperspektivet i det här. Befolkningens levnadsvanor har ju väldigt stor betydelse för många av de här stora sjukdomarna. Hjärt- och kärlsjukdomar framförallt, även cancer. Så fysisk aktivitet, kost, alkohol, det är sådana faktorer som är väldigt förknippade med hälsoläget. Det här är områden också där man har sett att som kan få ganska stor betydelse också. Alltså det kan ge goda resultat både på individ och samhällsnivå om man har de här politiska besluten och bestämmer sig för att samarbeta kring sådana här områden. Just att samarbeta är det som är nyckeln i det hela. Att det är det som ger mest effekt och kan tydligt minska riskerna för sjukdom. I folkhälsopolitiska rapporten som kom 2010 så har man också försökt räkna på det här. Barbro tog ju också upp en del av hälsoekonomin kring det här. Men här har man räknat då att riskabla levnadsvanor som helhet, det kostar 120 miljarder kronor per år i Sverige. Då är det både direkta kostnader, sånt som handlar om vård, rehabilitering, läkemedel, men också indirekta som man räknar in i det här. Alltså de samhällsekonomiska kostnaderna totalt sett. Och då är de indirekta är då förlorade inkomster, resurser, produktionsbortfall och så vidare. Eller tidig död. Mål för folkhälsan. Det övergripande målet för folkhälsan är att man ska skapa samhälleliga förutsättningar för en god hälsa på lika villkor för hela befolkningen. Ett mål som handlar både om nivån och fördelningen. För att åstadkomma det här så har man pekat på att det är 11 målområden som liksom är bestämningsfaktorer för hälsan. Så det man ska inrikta folkhälsoarbetet på, det handlar om det som bestämmer folkhälsan. Tidigare så hade man mål kring själva utfallet av hälsan. Men det här är ett sätt att tydliggöra då hur man kan påverka hälsan. Och då är det 11 målområden och ett av dem handlar ju om tobak, alkohol, narkotika, dopning och spel. Då är det målområde 11. Det är ett stort bestämningsområde. Det handlar både om det som är livsvillkor, delaktighet och inflytande. Även en del kring hälsofrämjande insatser, fysisk aktivitet till exempel, och då alkohol och narkotika. Det är ju ingenting som en ensam aktör kan ta sig an där, folkhälsan, utan här krävs ju verkligen samarbete på alla nivåer. Den enda aktör som egentligen är namngiven och utpekad här, det är hälso- och sjukvården, då, målområde 6. Där handlar det om att man vill tydliggöra och jobba mer för att man ska ha en hälsofrämjande hälso- och sjukvård. Och en del i det är att man ska tydliggöra det här förebyggande perspektivet även i vården. En del i det är ju det här kring alkohol och narkotika och tobak. Och där har man ju nu för första gången tagit fram riktlinjer. På samma sätt som man har riktlinjer kring olika sjukdomsgrupper och hur man ska jobba kring dem, så har man nu tagit fram riktlinjer för hur man ska jobba med alkohol och narkotika och tobaksfrågor genom rådgivning i det besöket i hälso- och sjukvården. Så det här är ganska nytt att man har tagit sig an ett sånt, alltså riktlinjer för sjukdomsförebyggande metoder. Dagens presentation då. Vi ska börja med att prata lite om vuxna befolkningen. Vad känner vi till om framförallt alkohol och narkotika och tobak i vuxna befolkningen och med betoning på Söderhamn.
Eftersom det är urvalsundersökning här så kommer det ibland att handla om länet. Och det är svårt att bryta ner materialet till ett nytt förhåll. Och sen så ska vi prata om ungdomar då. Och ja, vi konstaterar att vi har ganska mycket statistik och vi kommer att gå ganska snabbt fram här, både jag och Andorran. Men vi får väl hejda oss om det är någonting. Och för min egen del så kommer jag att sammanfatta det här i en tabell på slutet. Så att, en del kring det vi redovisar. Först bara den här undersökningen, den här våren 2010 så gick den här senast ut. Några av er som sitter här i publiken kanske har fått den här enkäten och svarat på den. Och då såg den ut så här på första sidan. Det här är alltså nationella folkhälsoenkäten, hälsa på lika villkor heter den. Ungefär 8 sidor och den handlar om ganska många områden kring levnadsvanor och hur man mår och hur man har det. Den genomförs varje år av Folkhälsoinstitutet, FHI. Statens folkhälsoinstitut. Var tredje år så går vi med ett större urval här i länet. Och 2010 var det senast. Syftet är att visa på då att få underlag alltså för hur mår befolkningen, vilka förändringar händer över tid, hur ser det ut med folkhälsopolitiken så att man följer upp den. Så det är frågor om både hälsa, välbefinnande, läkemedel, alkoholvanor, tobak och arbete och sysselsättning och så vidare. Sen har man med också vissa folkbokförings- och registeruppgifter om urvalet och kommer komma tillbaka till varför man har med det. Så 20 000 slumpmässigt utvalda i riket. Så att varje år så genomförs det i riket om 20 000 slumpmässigt utvalda. Sen har vi de här tilläggsurvalen var tredje år, 2004, 2007, 2010. Vi har ungefär 1 000 i urval per kommun. Gävle kommun gick med extra urval nu för att man ville mäta skillnader inom kommunen i Gävle kommun. Så de hade 3 000 i urval i år, förra året. Så att vi hade 12 000 i urval 2010. Och svarsfrekvensen var ungefär 50%. Så det är ungefär hälften som svarar när man skickar sådana här postalenkäter till vuxna befolkningen. Och det där kan man ju fundera över. För man ser liksom att svarsfrekvensen minskar för varje år man är med i alla länder, alla undersökningar så minskar och minskar och sådär. Och problemet är ju att vi vet ju inte riktigt, alltså vi kan inte till fullo säga hur det påverkar svaren då som vi får. Men man har i alla fall gjort några saker för att undersöka det här med tillförlitligheten då. De här registervariablerna för att kompensera för bortfallet. Man använder sig av de svar man har fått in i underrepresenterade grupper och viktar upp svaren. Det är ett sätt för att försöka ta hänsyn till det här bortfallet. Sen gjorde man en bortfallsstudie och undersökte om förekomsten påverkades om man nu jagade rätt på några extra, alltså så många som möjligt extra. Alltså fick man något avvikande utfall? Hade man något avvikande socialt svarsmönster bland de här som var i bortfallet? Man kunde inte se att det hade det. Så det är i alla fall ett sätt att hantera bortfallet, att försöka göra sådana här bortfallsundersökningar emellanåt. Sen så försöker man ju också nu i år så finns det flera tester för att se hur man kan höja svarsfrekvensen. Om man har en kortare enkät, är det någonting som påverkar svarsfrekvensen? Det här med webbenkäten kontra pappersenkäten, det finns möjlighet att svara via webben nu, men det är inte så många som använder det. Men om man tydligare har det som någon slags standard att man ska börja med att svara, då kanske det påverkas. Ja, man gör flera sådana här tester för att se hur man kan påverka svarsfrekvensen framöver. Vi ska gå vidare till alkoholvanor och det här med ådigt nämnde Barbro också då. Det är WHO som har tagit fram det här instrumentet. Det används en del för att screena fram individer i vården också. Det består av de här 3 frågorna som handlar om hur ofta man har druckit alkohol de senaste 12 månaderna. Hur många glas, och då specificerar man vad man menar med glas, för glas kan ju vara lite relativt. Hur många glas dricker man en typisk dag? Och hur ofta dricker du 6 glas? Sen poängsätter man det här då från 0 till 6. Om man har då över 8 sådana här riskpoäng så betraktas man ha en alkoholkonsumtion som kan innebära en risk för sin hälsa för män då. Och för 6, den är något lägre då för kvinnor. Och det här redovisar man då som riskabla alkoholvanor
tillsammans med en fråga som handlar om hur ofta man dricker som man är berusad. Och resultaten för länet som helhet då, för när vi delar upp det i olika åldersgrupper som här och kön och sådär, då måste vi gå på länssiffrorna. Och det mest påfallande här, här är alltså åldersklasser då, de yngsta och de äldsta, och det är män och det är kvinnor, och två alternativa alkoholmått då. Riskabla alkoholvanor, det var de här ODIT-frågorna. Berusad minst två gånger per månad, det är den här berusningsfrågan då. Här är ju väldigt påfallande just åldersmönstret där, att det är 16-29-åringarna som har mycket, mycket högre andel riskabel alkoholkonsumtion än till exempel den äldsta åldersklassen. På liknande sätt så har vi skiktat då tobakskonsumtionen efter kön och ålder. Och här finns ju inte riktigt samma skillnader mellan årsklasserna. Det man kan säga med kvinnor är 45-64 år som röker dagligen fortfarande. Snus är ju väldigt vanligt i det här länet, och för männen så är det ju väldigt höga andelar just när det gäller snus. Över tid så ser man vissa förändringar. Det enda som är statistiskt säkerställt lägre 2010 jämfört med 2004 då är röker dagligen för kvinnor. Snusar dagligen minskar lite grann för män, men inte tillräckligt för att det ska vara statistiskt säkerställt. Det ökar lite grann från kvinnor, men det är också inom felmarginalen, så det är inte några stora skillnader där. En annan, ja, tobak totalt, man summerar då både tobak och de som använder tobak dagligen, så är det mest påfallande där könsskillnaden som blir då, då på grund av snuset. Det här med passiv rökning, här ser man ju tydligt de effekterna av förändringen som infördes på 2004. Här är statistiskt säkerställda skillnader då, både för män och kvinnor. Alltså andelen som utsätts för passiv rökning, eller då miljötobaksrök som man kallar det. Det var då som infördes rökfria miljörestauranger. Om vi nu ska svara på de här frågorna. Riskabla levnadsvanor. Jag har med några av de här andra måtten kring riskabla levnadsvanor i det här fallet också. Är det vanligare i länet än i riket? Och är det vanligare i Söderhamn än i riket? Då är det här en bild som innehåller ganska mycket information. Det är könsuppdelat av män och kvinnor för både riskabla alkoholvanor, fetma, röker dagligen, snusar dagligen, stillasittande fritid, ej tillräckligt fysiskt aktiv och äter lite frukt och grönsaker. Om det är röda staplar så är de statistiskt sett avvikande mot riket, alltså att vi har en högre andel. Och det mest påfallande för länet som helhet är att vi har en högre andel som har både övervikt och fetma, och att vi äter lite frukt och grönsaker. När det gäller de här riskmåtten så är det egentligen det enda handlar om en snus dagligen bland männen, att det är så mycket vanligare än riksgenomsnittet. Det här är det skattade antalet i befolkningen som har den här typen av levnadsvanor. För Söderhamn då, om vi ska ta en sån bild här då. Ja, då kan man ju inledningsvis bara konstatera att varken fetma eller det här med frukt och grönsaker verkar vara ett problem i samma utsträckning här som i länsgenomsnittet. När det gäller snus så hade vi den här avvikelsen, där följer ju männen liksom länets mönster med en högre andel som snusar dagligen. Och när det gäller röker dagligen och riskabla alkoholvanor så ligger vi ungefär i nivå med riket då. För kvinnor faktiskt något under, en grön stapel där, det betyder att man är lägre. Här är också det skattade antalet då i Söderhamns kommun som har de här riskerna. Det ingick i 2010 års undersökning av frågor om förändringsvilja. Om man bland de här riskgrupperna, om man vill förändra sina vanor. Och det brukar man ju säga en förutsättning eller någonting som kraftigt underlättar en beteendeförändring om man vill förändra sina vanor. Och då ser man då i de här riskgrupperna som handlar om röker dagligen, som en stillasittande fritid, äter lite frukt och grönsaker, där är det väldigt hög förändringsvilja. När det gäller riskfylld alkoholkonsumtion så är det ju den lägsta andelen som vill förändra sina vanor där. Men
Men oavsett vilket så är det ju ändå en ganska stor andel av de här riskgrupperna som vill förändra sina vanor. Och då brukar man ju peka på som en sån här viktig förutsättning då att för någon typ av förändring beteende. Det här är skattning av då, hur många i de här frågorna då som har riskbeteendena uppe i Söderhamn då. 2000 som röker dagligen, 3000 snusar dagligen, riskfylld alkoholkonsumtion 1600. Och så ser man då på antalet som vill förändra sina vanor och om vill förändra men behöver stöd. Så kan man ha det som ett underlag och diskutera nuvarande insatser som finns. Hur stödjer vi de här människorna? Vad finns det för insatser? Och så vidare. Det finns också en fråga som handlar om droger för vuxna befolkningen i enkäten. Och det är dels om man har provat cannabis någon gång, om man provat cannabis senaste året. Och här ser man ju då, det är stjärnor då för länsnivån då, alltså vi har ju lägre andel som bland både män och kvinnor som både har provat någon gång och som har provat senaste året. I Söderhamns kommun följer det liknande mönster till med lägre länet. Ingen i den vuxna befolkningen som svarar på den här undersökningen i Söderhamn hade provat cannabis senaste året. Här är en sammanfattning bara av läget nu då vi ska gå igenom lite snabbare. Riskabla alkoholvanor, alltså situationen för Söderhamn då. 12% av männen, 4% av kvinnorna, ungefär 1600. Det här är lägre än i riksgenomsnittet för Söderhamns kvinnor. Ingen förändring över tid. Det är fler män än kvinnor som har en alkoholkonsumtion som kan påverka hälsan. Mycket vanligare bland yngre. Inga sociala skillnader med avseende på utbildningsnivå. Det andra alkoholmåttet om man är berusad 2 gånger per månad eller mer. 11% på männen, 3% på kvinnorna. Inte någon stor förändring över tid där heller. Röker dagligen 10% på männen, 11% på kvinnorna. Det här minskar över tid bland kvinnor i länet och i riket. Men inte så stora könsskillnader. Det finns sociala skillnader dock när det gäller rökvanorna. Det är vanligare bland de med kort utbildning än de bland lång utbildning. Snusar dagligen 26% av männen. Cannabis någon gång 8% och 4% som har provat någon gång. Sammanfattningsvis så ser vi ingenting som tyder på att alkohol- och drogvanorna skulle vara mer omfattande bland den vuxna befolkningen i länet och baserat på den här undersökningen. Däremot så är det ju vanligt förekommande, det händer inte så mycket över tid och det finns de här stora hälsovinsterna att hämta om man får till en bra strategi för alkohol och narkotika- och drogfrågor. Då ska vi gå över till ungdomsundersökningen.